Så väntar man med craftingen där. Så får man väl mer space, tror jag. Vänder sig. Vänder sig okej. En explosion. Är det inte en explosion? Jag kollar på den bronsspelaren med skin. Eller den. Fuck you. Dålig jag är, duen. Det är för snabb. Snabbt skjutande. Shotgun ammo, for fuck's sake. Så nu är jag lite good to go. En sån med Grimms. Nej. Man. Nej men kom, the fuck on. Nej, detta här. Ska se, vad har vi nu? Vi har en med massa extra helmet. Så man kan bara craft. Jag kan crafta två sådana. Jag passar att crafta en. Ja. Okay.
bara västerut. Då var mer i mitten. Han har inte så många kvar nu. Det blev lite dött. Här är det ju alltid cars i början. De är nog alltid tagna. Nu ska jag inte göra om det där missen. Alltså. Vi nog tråka här och så kanske. Ja, tack Tor. Ja, nu fick jag in allt spammen här. Jag gjorde det precis innan. Jag har inte Twitch-chatten framme. Just nu. Tyvärr, men jag kan ta fram den på min andra monitor. Den var bara inte ikapplad just nu. Ja, jag tänkte ju vara lite mer aggressiv, men det blir ju ganska passivt game. Ja, sig självt lite grann. Inte sett så många. Jag tänkte köra halv aggressivt, inte all in. Jag tänkte ta fights lite taktiskt och sådana här. Och där var potato det. Fan, han bara sprang en väg. Så jag trodde att han skulle gå in i dem, men jag var inte riktigt... Ja, han skadade min bil. Why? You hurt my car. Noob. Så lite så. Ja, varför sköt han bilen? En massa, han måste ju ha... Jag hade väl ändå... Lite högre. Ja, såklart. Tappa hjärnan. Varför? Jag måste sluta auto... Alltså hans hjärm gick inte sönder där va? Eller är det inte så möjligt? Ja, det chargear nu om jag... Va? Kom igen då, ta en fight. Jag ser inte ens vart du är. Så. Lätt. Lätt. Push-ups till Tor. Kommer inte undan. Hon ligger i sängen. Mer 10 push-ups just nu. Vad behöver jag? Förutom det... Armor om det går. Tape. Alltså... Jag kan fan... Craft en extra som... Kolla. Det ska gå... Dropped? Nej. Okej. Nej, den ligger där. Ja. Nu är det snart camper time.
Jag har ändå ingen bra bil. Men jag måste liksom komma ett eller två en bra kill för att få. Okej. Ja, det där tänkte jag inte på då. Det är det som är kul. Detta är lite risky. Tog han någonting? Nej, vad fan var det, car damage? Det var ingen som såg det här. Lite tur kanske. Ja, hjälmen blev lite dink. Dinky dink. Ja, det är lite risky att ta fights. Med en sådär skadad bil som skydd. Men det var mest att han hade inga skins på sig, så jag blev lite... Tänkte att det var en easy kill. Och det är kanske smart att spela med sådana skins. Så tar han en som en... för en noob. Jag tror inte att jag behöver någonting, jag kan ta lite sånt här, lite överhand. Lite plats. North, jajamän, vi drar north. Sen är det en skogsområde här, och det går fint att kämpa här, tar remaining. Det är som en win now, där. Och så är det så blir jag sugen. Ändå ganska stort det där. Så här är jag nu north och det där är northeast. Ja. Jag förflyttar mig nog lite mer. Kan kanske bara ta den där fyrringen. Man kan pricka en död kanske. Ja, nära nog. Nej, kommer med boy här. Nej, du träffar mig inte nu. I alla fall då ska du få en medalj. Nej, och kolla här då. Och där, han där är säkert i den. Nej, för han var trossig. Jag ska fan ha den här då. Åker runt i cirklet så bara en kvar. Här är den här. Kanske är smartare. Den har jag egentligen. Tror jag man är knappt mer skydd i den här än i en snabb mobil fyrhjuling ändå. Så sitter man bara ska fly. Det är fan frågan nu. Om man bara vill inte ta damage, är det bättre att ha en sån här som man åker snabbt på. Om den där jävla... Jag vet inte. Jag tror jag vi provar väl. Ser bra en park har. Leading. Bra leading park har. Vad gör du? Där borta. Oh. Jag vill inte ha någon fair fight. Det är mitt. Skjut mig då. Skjut mig då.